bara tillägga en sak, och det är att man, när man isolerar virus från smittbärare, så har man mest virus dagen innan man får symptom och dagen efter man får symptom. Det vill säga det är den perioden precis när man får symptom och även innan som man är som mest smittsam. Men vad jag skulle säga är att i och med att hela strategin från den svenska folkhälsomyndigheten bygger på ett livsfarligt koncept, stanna hemma om du känner dig sjuk, så missar man, ja, vi vet inte exakt hur, men en mycket stor andel av dem som smittar. Och det är ju livsfarligt, inte minst för alla gamla. Hemtjänsten som besöks av människor helt utan någon skyddsutrustning. Och även på äldreboendena där dödligheten är extremt hög. Och där dessutom, jag vet, äldreboenden, de dör utan syrgas. De kvävs till döds. Det är så fruktansvärda situationer vi talar om. Vi måste låta Anders Tegnell svara på det här.